Excellence, Michel Jardin. Då är vi klara, då ska vi köra A-finalen, Biltros Junior. Vem ska ta satten där borta, så vi har Håkon och Glenn, vad gör de? Och en Henriette eller Martin? Och ruset är vårt som tar borta nu, ja, det går ett tag. Gick rätt in. Det är väl jämt där borta, ser vi. Själv har Håkon och Glenn, Håkon har fordelen där borta i och med. Inne i spåret där, då får du passa där Kent, du ska inte locka där borte. Nej, då kom det in som nummer 2 där. Det borta har gjort att du kunde bli stängt inne. Eller ut till rätt eller sånt. Marcus. Det är det som vi ser. Där följt av Glenn i vann. Det var passet och Marcus var vinn i och där har fina bubbel som gör det här hjälpte. Kan Øystein Vangel også kjøre?